Nadia. Ja? Ska byta tv-kanal. Kan du väl göra? Jelena Nikolajevna, du är allt för mig. Denna vanvettiga sinnessjuka kärlek. Som är som en obändig eld som inte går att släcka. Den här har jag sett förut. Älskade, låt mig förhålla dig och skydda dig från allt det onda. Det slutar med att alla dör. Du har varit gifta i 60 år nu. Jag vet. Varför träffades vi överhuvudtaget? Varför har du aldrig försökt att kysst mig? Du får inte säga så. Du vet att jag älskar dig. Det är inte så lätt. Jag väntar på ett bra tillfälle. Men ibland måste man bara försöka. Ska vi försöka igen? Ska byta tv-kanal. Ja, gör det.